Den 13 februari 2017 angrep två kvinnor Kim Jong Nam på flygplatsen i Kuala Lumpur i Malaysia. På övervakningskamerorna kan man se hur Siti Aisha, 25, och Dawn T. Huang, 28, trycker varsin trasa i ansiktet på 45-åringen. De två kvinnorna trodde att de var med i en japansk tv-show. Men i själva verket var de rekryterade av nordkoreanska agenter med mål att mörda Kim Jong Nam med hjälp av gift. Efter att de hade utfört dådet sprang de två kvinnorna till varsitt badrum för att tvätta händerna. Detta räddade förmodligen deras liv. På trasorna fanns det förbjudna nervgiftet VX. Och Jong Nam avled av sina skador i ambulansen på väg till sjukhuset. Men vad fick de två indonesiska kvinnorna att begå mordet? Enligt dem själva hade de ingen aning vad de verkligen gjorde. Aisha blev rekryterad på sitt jobb som massör och prostituerad. Och mannen utgav sig för att vara producent för en japansk tv-show. Men i själva verket så var han en nordkoreansk agent.